hur du avgör korrekt längd på padden. Den bästa längden på padden bör vara mellan 20 och 30 cm över ditt huvud. Ett annat sätt att avgöra korrekt längd är att placera padden på marken och sträcka upp armen och se till att du kan kupa handflatan och greppa runt skaftet. I tävlingssammanhang kan padden vara 5 cm längre för att kompensera tävlingsbrädans adderade tjocklek.